Med den nya F-serien sätter Volvo än en gång en ny standard för hur dumprar ska byggas och fungera. Dumprarnas oslagbara framkomlighet och produktivitet kombineras med låg bränsleförbrukning, lägre emissioner och god arbetsmiljö. Just hytten är rejält uppdaterad med förbättrad runtomsikt, en effektiv klimatanläggning, bra ljudisolering och ny instrumentering. Mikael Nordell, produktspecialist på Swecon, kan berätta mer om dumprarna i den nya F-serien. Det som är nytt på dem är att de alla har fått den nya steg 3B-motorn som tar de nya emissionskraven. De har alla fått ATC som standard. De har även en uppdaterad hytt som innebär en helt ny display, helt ny instrumentering alltså, och en helglasad dörr. De mindre modellerna, A25 och A30F, har fått en gashydraulisk framfjädring som ökar komforten rejält. Volvos världsledande ställning som dumpertillverkare förstärks ytterligare med F-serien. Och när kraven ökar blir också fördelarna med Volvos dumprar extra tydliga. Hög produktivitet till en låg kostnad. Med dumprarna i F-serien behöver du inte kompromissa. Du kan fokusera på din lönsamhet och samtidigt jobba med god arbetsmiljö och ta hänsyn till miljön.